Ja, här ser vi alltså nu en födelsedagsfika som ska ske. Älskade Kikkon tog med sig en massa smaskigheter igår och nu ska jag alltså sätta i mig dem. Jag har perkolerat kaffe och nu häller jag upp det i min fina senapsmugg. Titta. Åh, så gott. Och sen så ska jag ta allting till bordet. Så, där börjar jag den där sticka. Åh, fy fara vad jag ska snaska. Och sen kaffe. Och jag kanske borde ha en assiett också. Ja, åh. Det här ska bli så gott. Eller också är jag så snuskig så jag äter direkt på. Nej, jag tar den. Titta, skåpet. Oj, här var det väl hyfsat. Hyfsad ordning. Det ramlar in. Då ramlar det ner här också. Ja, nu får ni ju se lite av min diskbänk också. Trevligt. Här har jag en assiett så. Titta så snygg. Den är lika snygg som skåren jag hade gruvor i går kväll. Så, för det är samma serie. Så, nu har jag en assiett också. Titta så gott jag ska ha det nu. Nu är ni bra avundsjuka va? Gott, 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 gott. Ja, då börjar vi med att ta en nymikrad bulle. Och ni får faktiskt inte se mig för att jag är så tjock och fet och ful. Så att ni får se när jag fikar istället. Titta här. Titta så gott. Och så lite kaffe på det. Och ni ska bara känna dofterna. Titta, nu tar jag en bulla. En bulla. Ska vi se. Kaffet där så var lite varmt. Ja, det var ju så att somliga fyllde år i onsdags, men då blev det inte tid för fika och inte plats heller eftersom vi åt pizza på kvällen. Ja, det var fantastiskt god. Kan ni bröva bästa jag vet. Och då, istället för att Mohammed tog sig till berget och så tog sig berget till Mohammed. Eller kanske man ska säga att berget tog sig till fläskberget. Fikabrödsberget alltså. Han började vara fantastisk. Slukade jag i två drag. Mums. Ja, skitgott. Ja, griper vi oss an nästa. Och det här är alltså en tigerkaka från i påskas har jag hört. Och hur Anna har lyckats spara en bit till mig, det övergår mitt förstånd. Med tanke på att det var så många barn i huset. Alltså det var inte många barn i påsk kanske. Hon har riktigt god saftig och jag gör så här med fingrarna för jag blir lite kladdig bara, men jag tar i muggen. Vilket gott kaffe jag har gjort. Fy fy dyra kanske alltså. Nu ska bli tant som jag kan bli. Små har ju tränat på det här med fika för tanter fikar ju liksom. Det är det. Men grejen är att tanter bakar bullar och kakor också. Och det gör inte den här tanten. Kommer aldrig att göra. Jag har bakat bullar 3 gånger i mitt liv. Och jag hade en period när jag gjorde citronsockerkakor. Men jag borde nog egentligen ta det lugnt med sådana grejer. Och tänka lite på det här med fläskberget. Och samtidigt så är det en kakoman och det vet ju både Fatou och kära syster. Dyster. Här kakorna var jättegoda. De här kakorna, de var mina favoritkakor när jag var barn. Och jag gillar dem mycket. Gott. Är det någon som är sugen än eller?
här tyckte jag var jättesmaskigt. Fantastiskt gott. Fika borde alla göra oftare. Nu har jag haft krukvårdande behandling för mina växter så tycker jag att jag är värd det här. Det som återstår nu är ju dammsugning, och det är ju inte världens roligaste grej då, men ett nödvändigt ont. Tyvärr. Måste göras. Eftersom det ligger jord och växtdelar och skit. Här och var. Och jag toffar ju omkring i det där, så då blir det ju liksom... Titta, nu har jag slut här. Titta. Vad är en kaka kvar? Hur som helst. Det ramlar ju på golvet när man håller på med krukväxterna. Så att det är ingen idé att dammsuga förväl. Nu tar jag den sista. Kolla. Här är min pensionatsarm. Så lägger vi den där. Titta. Den här kakorna. Eller russin i, tror jag. Min pappa brukar kalla dem för flugkakor. För han tyckte att det såg ut som flugor hade bosatt sig i kakorna. Mm, ja, titta. Titta, det här är lite fluga. Ja. Så är det. Jag som nästan är vegetarian, jag borde väl inte äta flugor, men kakor. Kakor äter jag alltid. Det här var så himla gott. Tack snälla Anna. Och det där är dessa kakor till mig. Här var gulvet. Oj, mycket, mycket gott. Ja. Där får du göra om, hör du. Fyller du inte fler gånger? Nej, jag fyller visst bara en gång. Fast jag ska, uff, ja. Hur som helst. Det är nog sista gången jag fyller snart. Men tusen tack Anna, det här var jättegott.